Jag är Greta Gris. Det här är min bror George. Det här är mamma Gris. Och det här är pappa Gris. Greta Gris. Nya skor. Greta och George har lekt i trädgården. Greta, var är dina skor? Oj, de är borta. Nåja, vi hittar dem säkert. Vi kanske ska börja leta i trädgården. Ja! Alla letar efter Gretas skor. Mamma Gris letar i blomsterrabatten. Gretas skor är inte där. Oh. Pappa Gris letar i skottkärran. Där ligger inte Gretas skor. Åh! Greta och George letar i blomsterkrukorna. Gretas skor ligger inte där heller. Åh! Vi har letat överallt, men skorna är fortfarande borta. Gretas skor är borta. Nu har jag ju inga skor att ta på mig. Stackars Greta, men dina skor började bli gamla. Vi köper ett par nya. Kan jag få röda skor då, mamma? Såklart du kan. George, jag ska få nya röda skor. Mamma Gris och Greta åker till fru Kanins skoaffär. God dag, fru Kanin. God dag, mamma Gris. Vi skulle vilja köpa ett par nya skor till Greta, tack. Röda skor. Vi ska säkert hitta ett par fina röda skor åt dig, Greta. Röda skor. Tack. Självklart. Röda skor. Wow. Nya röda skor. George och pappa Gris spelar schack. Åh, det var bra gjort. Pappa, pappa! Titta på mina nya skor. De är röda. Ja, min son. De är röda. Mamma, tycker du mina röda skor är fina? Ja, Greta. Du är jättesnygg i dem. George, tycker du om mina nya skor? Alla gillar Gretas nya skor. Jag tycker om mina röda skor så mycket så jag aldrig vill ta av dem. Det är dags att bada. Greta vill ha på sig sina nya röda skor när hon badar. Greta har satt på sig pyjamas och hon vill fortfarande ha på sig sina röda skor. Greta vill till och med ha på sig sina nya skor när hon ska sova. Greta, ska du verkligen ha skorna på dig i sängen? Jag vill aldrig ta av mig mina nya skor, mamma. Okej då. Godnatt, Greta och George. Godnatt, mamma. Godnatt, pappa. Godnatt, mina små grisar. Det har regnat hela natten och det är väldigt blött ute i trädgården. Mamma grisar på sig sina gummistövlar. Pappa grisar på sig sina gummistövlar. George har också på sig sina gummistövlar. Greta har fortfarande på sig sina nya röda skor. George vill leka i det våta gräset. Oj då. Greta tycker om att leka i vått gräs, men hon vill inte blöta ner sina nya skor. Jag kan inte leka i det våta gräset, George. George älskar att hoppa i lerpölar. Greta älskar att hoppa i lerpölar, men hon vill inte smutsa ner sina nya röda skor. Oj. Mamma och pappa älskar också att hoppa i lerpölar. Alla älskar att hoppa i lerpölar. Vart ska Greta gå? Greta sätter på sig sina stövlar. Om man ska hoppa i lerpölar så måste man ha gummistövlar på sig.